The dating point part of pool. We have everybody in stool. Shout out to my homegirl Melika from Divertinte.se. Jag är en sån snubbe som ger respekt där respekt förtjänas, speciellt när det gäller hårt arbete. Och Melika är en sån tjej som har bara tagit någonting från grunden och styrt upp mot toppen. Och det där förtjänar respekt oavsett vad den är. Jag menar vi gör musik. Vi har våra fans och vi har våra haters. Men att kriga sig fram med en hiphop-blogg, bara en blogg är svårt. Men en blogg om hiphop, om svensk hiphop, det är nästan till omöjligt. Jag vet att de är new cats, de älskar henne. Min generation av rappare, vi är hennes kärlek. Och de äldre, de respekterar henne. Så jag menar, någon som kan få alla generationer och ge henne respekt är någon som förtjänar stor applåd. Så stor applåd för henne. Big up. Hallå gott folk, det här är STICS som snackar. Du vet inte förrän du sett dokumentären. Big up Melika. Jag stod och svängde på Berns senast igår till den liksom. Så att, det är väl av alla liksom, det är väl det jag blir mest inspirerad av om man ska se till mig liksom. Så att, men vem det går, vem som, alltså det där är en definitionsfråga liksom. Vad är framgång? Vad är, jag menar, jag tycker att jag har nått otrolig framgång i livet. Jag har en underbar flickvän. Jag har ett jobb som jag trivs med, som gör att jag kan göra musik för att jag tycker att det är kul. Jag har provat att göra, eller så här, när jag dog musikaliskt den dagen jag försökte göra musik för att kunna betala hyran. Den dagen försvann allting från mig. Det gick inte. Jag klarade inte av den liksom, grejen. Och jag försökte jobba med lite så här låtskrivare som drar in skitmycket pengar. Och de är så här, kom över till studion, du gör coola grejer. Så kommer man dit och sen så berättar de att så som de arbetar är att de sätter sig ner och lyssnar på de senaste hitsen. Och sen försöker de skruva fram liknande trumljud. Och jag blir bara så här, incest, obehagligt, så att jag försökte hänga lite med dem, men det funkar. Jag klarar inte den prylen, så jag kan bara göra musik utifrån mitt hjärta och min själ. Liksom. Det är det enda jag kan göra ifrån, så att jag tycker att jag själv har i livet något otroligt framgång. Trots att jag inte liksom har, jag är helt bortglömd. Det är bara de liksom från gamla gänget som, och de som har köpt och fattat det första plattor i Masaya som minns mig och mina produktioner. Ja, är det den skivan med fattare som mina hundar är med på? Alltså båda de två första gjorde jag. Då har jag den. Grymt. Jag ska faktiskt fylla med på min dokumentär. Vi ska poppa den i bilen. Nice. Ja, men det jag kan känna att jag är nöjd med är ändå att jag gjorde ändå ett par låtar då när jag var aktiv. Innan jag försvann, om man säger så, som har stått sig. Som den sista låten på första Fattare skivan, Söt du är. Den är ju lite av en klassiker. De Fattare killarna får ju fortfarande frågor och folk är fortfarande så här, pratar om den låten 10 år senare. Liksom. Och det känns jävligt coolt. Sen gjorde jag en låt med Ison och Fille som heter Flash Possess. Som också är så här, folk kommer upp till mig igen idag och bara, alltså, den låten, den är så jävla grym liksom. Det kan jag känna, det känner jag mig jävligt nöjd med. Jag har fått lämna någonting som kommer finnas kvar och som folk kommer bli. Sen har jag fått veta att jag har inspirerat ganska många andra producenter också, rent som producent. Folk har blivit inspirerade av mina beats och velat producera på samma sätt och sånt. Och det är en sådär otrolig grej. Liksom. Det betyder mer för mig än all skivförsäljning och allt sånt som det kan vara. Liksom. Jag hade kunnat liksom välja och jobba med mycket mer andra människor. Jag hade kunnat gjort allting med. Men jag kände bara att det viktiga för mig är att göra min grej. Så som jag känner för det. Och nu har det tagit mig 8 år att göra klart den här skivan. Och det var ingen plan. Men nu är det äntligen klart. Nu är det äntligen klart. Och den är precis som jag vill. Jag har gjort allting. Det är 35 pers med. Jag har mixat allt. Jag har varenda liten detalj har jag översatt och fått känna. Det här är precis som jag vill ha. Är du nöjd? Jag är jättenöjd. Gud, jag ser verkligen fram emot det här. Det kommer bli fysiskt, eller? Ja, absolut. Jag ska försöka trycka vinyl också. Både vinyl och sen en påkostad CD med ett skitcoolt fodral. En special. Det kommer bli en special just för att jag tycker att det konstigaste egentligen med att vara försvunnit som jag har gjort och varit borta och jobbat på min platta. För nu kommer jag tillbaks. Och jag visste att branschen är annorlunda, men idag är den helt, alltså det är ett helt nytt sätt. Allting är digitalt och jag menar, folk har inte tid att lyssna på album. Folk tar sig inte tid, eller för att sen är det så enkelt att bara ladda hem liksom och helt plötsligt så har man laddat hem 100 plattor utan att man har
haft tid att lyssna på det. Och det tycker jag på ett sätt är väldigt tragiskt. Därför att så fort någonting blir gratis så tappar det värdet. Och då har du inte samma... Då tar du inte tiden och lyssna på det och ta in det. Och de här artisterna som jag menar ändå har lagt ner liksom själ och blod, svett och tårar i att göra den här plattan. Förr i tiden då gick du och köpte din vinyl och så gick du hem till din vinylspelaren och så satte du dig i lyssningssoffan framför dina högtalare och så satt du och aktivt lyssnade. Det existerar inte då. Folk hoppar till YouTube och sen är det en halv låt där och sen är det 30 sekunder på en låt där och sen är det bara och så är det bara vidare och vidare och nytt. Och det är skitcoolt. Jag menar, tack vare internet så har jag upptäckt musik som jag aldrig skulle hitta annars. Jag menar, folk lägger ut på såna här MP3-bloggar såna här gamla skivor som trycktes i 300x i USA som man aldrig skulle få lyssna på någonsin, som man bara kan ladda hem och njuta av och det tycker jag är helt fantastiskt. Jag har jättemycket fantastisk ny musik liksom, men det blir jävligt konstigt, men jag står fast vid och jag är ändå glad att jag har gjort album. Albumet håller på att dö ut, men min skiva är verkligen ett album. Det är 18 låtar. Det är 18 spår, det är många låtar, den är en timme lång och det är verkligen, man ska sätta sig ner och ta sin tid. Man måste inte lyssna igenom hela från början till slutet, man kan ta det portion för portion, för det är liksom, men det är lite krävande. Det finns inga direkta, det finns väl en låt som känns som en singel, men jag har aldrig jobbat ifrån att tänka radio eller tänka ut eller tänka kommer de tycka att det här är bra eller lyssnarna, utan alla låtar är gjorda utifrån vad jag känner och de som jag har jobbat med liksom. Alltså sen är ju hela skivan ett projekt där jag bara har bjudit in gäster. Det är plocka in en basist här eller jag har tagit med mig min dator och mina gamla konstiga mikrofoner som jag har hittat i så här grovsoprum och sånt och stoppar in dem, så spelar jag in trummor här och sen så tar jag hem det och så klipper ut en loop och sen så kommer en basist över och spelar, sen så tar jag in en keyboardist där. Sen mejlar jag det till någon som skriver en låt och sen spelar man in det, så hela skivan har liksom varit olika, som ett collage med olika människor, och jag har spelat in den på liksom säkert 25 olika locations liksom, olika studios, hemma hos människor, utomlands. Det är så här, en av låtarna på skivan har jag spelat sån här steel pan när jag var i Tobago, Trinidad. Okay. Så jag har spelat in det, så jag har samplat det och sen har jag liksom använt och gjort ett beat på senare, så att allting, det är så här element från alla tider och överallt ifrån liksom. Men allting på skivan, alla ljud och allting, det är riktiga instrument. Det är analoga syntar, det är gitarrer, det är trummor, det är blås, det är gitarr, basar och det är allting. Det är elpianon, riktiga pianon, sångare, rappare, det är allting. Fioler. Jag ser verkligen fram emot att se det och jag får verkligen tacka dig för att du tog din tid. Dragspel också är det på skivan. Det är en kille som spelar, en brasiliansk kille som spelar dragspel också. Till och med. Men vad kul. Du får se till när den är ute. Absolut. Så tack så jättemycket att ställa upp. Tack så mycket. Tack så mycket. Can I be the one to make you settle down? If I will be the one, I'll never run around. Take another shot and I won't let you down. Not anymore, not like before. Can I be the one to make you settle down? If I will be the one, I'll never run around. Take another shot and I won't let you down. Not anymore, I'm not like before. Jag fångade blick och en mottaglighet. Baby, du var någon som jag skulle kunna få mig till syn till. Det vill tynga väl en person och du är nästan in till en demolition. För du är inte likadan som alla andra chicks i denna stad. Kom hit till mig för jag ska visa dig. Kan du bara ta och sluta tisa mig? När jag kollar på dig så vill jag greppa tag om ditt liv. För så fort vi vet när det är tjejen som alla vill ha. Jag börjar gå fram till den vackraste dag. Men så backar jag bak och så tappar jag taget om vad som har saker med damen är barnen. Jag bara glider fram, säger trevligt att råkas Kim är mitt namn. Can I be the one to make you settle down? If I will be the one, I'll never run around. Take another shot and I won't let you down. Not anymore, I'm not like before. Har du fått din kropp
uppifrån. Dina söta små läppar och lockigt hår. Men jag vill jag hoppa i taket. Jag lockas av saker som kostar mycket. Mycket mer än vad budgeten klarar. Men jag vill smaka en knutta av kakan. Du är utomordentligt förbaskat. Fruktansvärt jävla. Jag tittar på, du tittar mot våra blickar. De möttes, sen tittar du bort. Shit vilken kattityd. Men jag skådar din skärm och din vackra hy. Du dansar i ljuset och njuter av allt. Jag känner detsamma så nu är det dags. Jag samlade mod och jag vågar mig fram. Får jag lov om en dans? Can I be the one to make you settle down? If I will be the one I'll never run around. Take another shot and I won't let you down. Not anymore, I'm not like before. Can I be the one to make you settle down? If I will be the one I'll never run around. Take another shot and I won't let you down. Not anymore, I'm not like before. Yeah. Det är jag som är Sonny, även kallad Norley. Och det är jag som är Kim, även kallad KKV. Och vi utgör en duo på två, Norley och KKV. Ja, vad ska man säga, vi har precis släppt vår första singel, Can I Be The One, som gästas av Lazy. Ja. Videon, ja, vad ska jag säga? Ja, vi drog till LA, spelade in videon till den låten. Asfett. Och ja, nu är den ute. Den rullar. Den har legat ut en månad. Vi har 50 000 views hittills. Så det är skitkul. Det har gått jättebra. Vi håller på med vår platta just nu. That's what's up, typ. Precis. Det är det som jag bara säger. Var har du fått era namn ifrån? Ta din först. Ska jag ta min först? Jag var 12, typ. Behövde ett namn och sen så... Jag tog från mammas efternamn. Hon heter Norelius. Så jag bytte om lite och mixade lite. Så blev det Norley och sen så har det hängt kvar. Jag har inte pallat byta. Fick en liten mini-hype där vid 2005 typ. Så att det kändes det dumt att byta. Ja. Koka kaffet också. Ja, KKV. Vad ska man säga? Det är helt enkelt Kim Kent Wadenhag. Hela mitt namn va? Initialen. Ja, mer simpelt än så kan det inte bli. Vi har hängt med liksom. Ja, vi gjorde en låt tillsammans, då blev det liksom Norley och KKV och sen så, ja, vi pallade inte komma på något gruppnamn liksom, utan vi vill ändå ha kvar våra egna namn. Vi är två liksom, man kanske gör lite något solo gästframträdande någonstans liksom sådär, så att det är, man vet aldrig. Vi kände att det var bra att hålla kvar vid. Men det är Norley och KKV som är gruppen och det är det som är i fokus just nu. Okej. Okay. Hur länge har ni hållit på tillsammans? Tillsammans år. Har vi knappt ett år. Ja, ett år ungefär. Typ exakt ett år? Ja, exakt ett år nästan. Snart, exakt. Och ni träffades ute på en fest? Vi träffades ute på krogen. Mm. Skitmysigt. På fyllan. Precis. Nej, men vi... Nej, men vi var ute och drack bärs och jag kände igen honom, han kände igen mig. Vi började snacka lite. Nej, det var jag som bara... Vänta, Norley? Ja, det var så. Det var ju den grejen. KKV? Ja, precis. Ja, lite den grejen. Så att, nej men vi träffades ute. Vi började snacka lite och sen så bestämde vi oss för att göra göra en låt tillsammans. Ja. Som var med på ett mixtape som jag gjorde och ett mixtape som han gjorde. Alltså, vi gjorde projektarbeten i skolan. Vill du bli en svensk hiphop-legend? Ska du bli en svensk hiphop-legend? Du kan göra några hits tills du ser att du är känd. Men kommer du bli en svensk hiphop-legend? Nej. För du kommer få jobba hårt på det. Blod, svett, tårar, kämpa många år på det. Stå emot hat och smärta när de slår på dig.